Jajamensan. Hur går det? Alltså, jo, det ser bra ut. Alltså, följden blev det bara det att var gång jag har tagit ett glas i handen, då fotograferar du mig. Så jag kan tänka mig vad det är för uppfattning om 100-årsdagen. Går det som planerat? Ja då. Så vi går in och se här vad som händer. Här har vi hela mordet. Hej! Hej! Tjena! Hur går det? Väldigt gott. Vad är det för någonting? Här har vi då lite rök, lite parmesanskinka, något liknande. Waldorfsallad. Jo, det är verkligen gott. Ja, det ser ut så. Gå ner. Om man zoomar så tar det mycket hjälp. Ja, precis. Ta lite sakta så här. Det fick vi göra. Sen var jag på Irland och grävde också. Nu kommer jag till dig, Lalla. Jag vill se dina skor. Ja, han sa, har du sådana skor? Det var inte illa. Går vi vidare bort här. Sitter där och ljuger. Hur går det? Nej, jag är så filmad. Går det bra? Ja, det går bra. Ja. Det är Så det trevligt. där är tv. Det är trevligt mot gästerna. Ja, jag försöker. Är du? Ja, jag försöker, men det är ingen som vill prata med mig. Oj, alltså. Blir det här? Det var så. Vad ska jag göra? Men det är nog 25 år sedan. Ja. Det är här som kommer in i släkten sen. Släktfilen. Hej. Ja, på mig istället. Ja. Det är du som ska bli pappa, va? Ja, just det. När är det då? Januari. Spännande. 16 januari, ja, jättespännande. Och du bor i Malmö, ja? Ja. Du bor kvar, ska du bo kvar där? Ja, vi bor väl där ett år eller något sånt. Sen, vad händer sen? Sen får vi se var vi får jobb någonstans. Ja, i Sverige du ska... Ja, som läkare så blir det nog Sverige. Ja. Med forskning så blir det kanske inte det. Nej. Vi får se. Jag tror det blir Sverige. Ja, det är inte så dumt här. Nej, det är ganska bra. Lite kallt Kan jag sätta nu och äta, kan jag sätta mig där.
Och jag blev om lite lystring. Jag vet inte om jag ska ställa mig hos min mamma. Hör ni mig om jag är där borta? Det är bra, då ska jag försöka göra det. Dagbladet för den 21 november 1890 läser bland annat för första gången på 3 veckor ser man idag solen. Det var den dagen vår mamma föddes. Någon annons om den lyckliga tilldragelsen har jag ej lyckats finna, men det var kanske inte så vanligt på den tiden med födelseannonser. Jag såg emellertid att dagen efter i Sydsvenskan så var det en annons och där stod tillvarataget. En tupp tillvaratagen på residensets gård kan återfås mot angivande av dess utseende utav vaktmästaren. Och jag misstänker att det var så att den tuppen kanske var på Hyregatan och hade ogat den dagen som mamma föddes, men sen gav sig ut på stan för att ytterligare kungöra mammas födelse. Ja, den tiden den stämmer inte alls överens med den tiden som vi har idag. Jag läste bland annat, och det kan min kusin översten kanske verifiera här, att försvaret den gången kostade 1890 26,7 miljoner. Det är kanske annat mot idag. En tidning kostade 5 öre, den kostar 5 kronor idag. Där stod vidare att man till firande av Hans Majestäts Konungens höga namnsdag inbjöd till bad på Malmö rådhus. Att danskarna var mycket irriterade över att svenskarna tänkte öppna färjeförbindelse till Tyskland. Det ansågs vara ett brott mot skandinavismen. Det förelåg också ett förslag att man skulle öppna en järnvägsförbindelse mellan Höganäs och Mölle. Hur annorlunda ser världen inte ut idag? Hur mycket har inte mamma fått vara med om när det gäller utvecklingen fram till våra dagar? När hon föddes så fanns det inga bilar. Den första bilen kom till Sverige 1891. Inga flygmaskiner. Man försökte att flyga 1902, men det var ju bara några meter. Det fanns bara elektricitet i begränsad omfattning. Telefon fanns i blott ringa utsträckning hos privatpersoner. Och vi kommer ihåg barnbarnen att vår mormor länge hade nummer 28, så att jag förmodar det var en av de första telefonerna i Malmö. Vi barn mamma har försmått leva med i tiden. Vi barn har aldrig tyckt att hon varit gammal. I sitt hem har hon lyckats skapa en miljö som vi barn, och jag tror alla hennes vänner, trivs i. Sinne för det vackra har mamma alltid haft. Mammas våning bär vittnesbörd om detta. Ordning och reda har alltid rått i hemmet. Vi barn blev inte strängt uppfostrade, men vår uppfostran kanske inte i alla stycken hade godkänt av dagens barnpsykologer. Mamma har alltid varit släktkär. Mamma har som ingen annan kunnat berätta om tiden på Nybo och om alla de släktingar som brukar samlas där. Nybo var det hus, en villa i vilken mamma bodde under hela sin uppväxttid.